Kristoffersson tar här sin 13:e CCC-seger och nu får han kliva över från prispallen igen. Okej, varmt välkomna ska ni vara till Volkswagen Showroom och den här upptaktsträffen inför årets STCC. Jag heter Marcus Thomas Holt, jobbar som informationschef på Volkswagen. Och jag kommer inte vara ensam här idag för vi har en jättespännande, stark uppsättning Volkswagen-förare med oss här idag. Det är ju väldigt många Volkswagen-förare som kommer göra upp om mästerskapet i år och det känns otroligt roligt för oss då som jobbar med det här varumärket i Sverige. Innan vi går in på de team som ska köra så tänkte jag bara ge en liten lägesrapport om Volkswagen och TCR, alltså det reglemente som man tävlar under i STCC. Volkswagen har ju väldigt stolta traditioner som ni vet inom motorsporten. Rally-VM var ju man väldigt framgångsrik i, vann 4 år i rad, avvecklade den satsningen till förmån för annan motorsport då. Rallycross är ett sånt exempel där man har supportat då svenska teamet PSRX Volkswagen Sweden som blev världsmästare förra året. Men också customer sport eller customer racing har varit väldigt viktigt där man bygger bilar som man säljer då till team och kunder över hela världen. Och just när det gäller racing så har man varit väldigt framgångsrika med Golf GTI TCR. Och för bara några veckor sedan så levererade man faktiskt bil nummer 100 till en kund under en ceremoni på Autostadt i Wolfsburg. Så att det här är en bra affär kan man säga för Volkswagen och för Volkswagen Motorsport att bygga den här typen av bilar och sälja dem till olika länder. Så inte bara i världen utan också i Sverige så har TCR utvecklats på ett väldigt bra sätt. Och redan förra året, som var det första med det nya reglementet i STCC, så var det 4 team som tävlade med Golf GTI i mästerskapet. Vi hade Volkswagen Dealer Team, som vi såg kanske mest av i den här inledande filmen. Vi hade också Lestrup Racing, vi hade Xperia och vi hade Micke Kågered. Så redan då var märket väl representerat. Framgångarna lät ju inte heller vänta på sig utan Volkswagen Dealer Team blev ju teammästare med 13 av 21 möjliga segrar under året. Och de som tävlade då det var Johan Kristoffersson, Fredrik Ekholm och Fredrik Blomstedt. Och vi kan också säga att alla 3 förare lyckades någon gång stå överst på prispallen så det var en väldigt stark insats av hela teamet. Men nu är det nytt år och det är nya möjligheter och allt som hände 2017 det är ju en del av historien och nu är det bara full fart framåt som gäller. Och i år så har antalet team som kör Volkswagen i STCC utökats till 5. Och det är ju faktiskt så att det är nästan halva startfältet i årets mästerskap som kommer att köra en Golf GTI. Och nu tänkte jag att vi skulle ta de här teamen lite grann på pulsen och höra vad de har att säga inför årets säsong som ju är några veckor bort. Jag tänkte vi skulle börja med det Stockholmsbaserade gänget här som idag representeras av Andreas Wernersson. Och det är alltså då Lestrup Racing, så jag tänkte be Andreas att komma hit och berätta lite. Applåder. Får du en mikrofon så du hörs bra så får du ställa det här i rampljuset här, tänker jag. Ja, Andreas, du kommer ju egentligen från Skaratrakten. Nu fick du stå ut med att bli kallad nästan stockholmare. Var det okej, eller? Ja, men det är okej. Fredrik här som är teamchef för oss, han är idag i Knutstorp med den andra chauffören i teamet som är där och testar sin Swedish GT-bil. Och ja, då fick jag rycka in och vara lite halvstockholmare då. Ja, det hör ju lite så här västgötsdialekt, men det blir lite halvstort. Jag är ledsen för det. Nej, men det är fint, det är fint. Det är trevligt tycker jag. Du har ju provat på teamet lite grann tidigare. Gjorde ett inhopp i finalen förra året. Blev 2:a i ett av racen där också. Är det den fina placeringen som har gjort att du står här nu? Jo, men absolut. Det var ju bidragande. Jag gjorde faktiskt inga andra race förra året och sen så ringde Fredrik mig
bara två dagar innan finalen på Mantorp och frågade om jag var sugen. Och det är klart man är sugen på att rejsa, så att jag hoppade till Mantorp utan egentligen några förväntningar alls. Och sen så gick det väldigt bra, så vi körde in i första heatet där som andra man då. Så det var ju jättebra. Det är klart att det går ju lite ringar på vattnet, så i år så ska vi kunna göra en hel säsong då med Fredrik och Lestrup i sin tid. Och du kom ju då från Öttum utanför Skara, och hur har din karriär inom motorsporten sett ut fram till nu då? Jag började som många andra med go-kart då, i 10-årsåldern började jag faktiskt. Och sen så blir det naturligt att man går över till banracing sen, tyckte jag i alla fall. Så att, på den vägen är det ju, och sen har man hunnit med och tävlat i Clio Cup och STCC och Vieto Fandi Cars och även testat på rallycrossbordet också då, så att ja, testat många olika vägar. Det har gått bra också, du har vunnit Clio Cup två gånger, så att det har ju varit framgångsrikt. Vad har du för förväntningar på årets säsong nu då? Nej, men vi var med att vinna liksom, alltså, annars hade vi ju inte gått in på detta om man inte hade trott på oss. Fredrik och teamet gjorde en jättebra insats, tyckte jag, när jag hoppade in. Och jag är tävlingsinriktad, så jag hade inte ställt upp om jag inte trodde att vi kunde vinna, så det är ju målet helt klart. Du har ju en teamkompis också som inte är här idag, Oliver Söderström, som är 19 år och kommer från Skåne. Kan du berätta någonting mer om honom nu när inte han själv är här? Ja, Oliver är som sagt på Knutsup och testar en BMW GT4 idag. Och han har ju framförallt kört formelbil innan, sedan hans första säsong i Touring-Cardon. Och ja, han har blivit mästare i Formel STCC, och sen har han väl kört två år nu i Tyskland i F4 där, med flera pallplatser, så att ja, men det ska bli ett spännande år. Mm. Och vad tror du teamets styrkor kommer att vara? Ja, men vi är unga och hungriga. Jag är 23 och Oliver han är väl 20, så att vi är unga liksom, så att det är klart att jag hoppas vi har våra bästa varv i kroppen kvar. Vi har skrivit att du är 24 här, då har vi ljugit lite då. Alltså. Ja, jag kanske fyller 24 september. Okej. Ja, det är bra. Okej, sen kommer jag ställa en fråga till dig som jag kommer ställa till alla andra team också. Vem tror du kommer stå som slutsegrare av STCC när säsongen är slut? Nej, det var som jag var inne på. Jag måste ju tro på mig själv, det är klart. Och sen så finns det jäkligt många andra duktiga chaufförer här, både i detta rummet och i serien totalt sett, så att, men jag håller mig själv som favorit, helt klart. Ja, det är helt rätt. Ja, önskar stort lycka till premiären här nu och Knutstorp. Tack så mycket. Tack så mycket. Då välkomna ut nästa team som representeras av Albin Wernerlöf från Experion Racing. En applåd till Albin. Mikrofon här och så tjena. Tjena, tjena. Hur är läget med dig då? Nej, men det är ganska bra. Flög upp från Malmö så fick upp tidigt. Ja, men man är lite morgontid. Ja, det blir tidigt så, men du kommer ju från lite skönare temperaturer kanske också. Ja, det är lite nedåt. Det är lite så i Skåne. Ja, som sagt, du kommer ju från Malmö och kört Clio Cup då och flera år, och förra året var ju det första i STCC för dig då. Vad har du tagit med dig för lärdomar från den säsongen? Vad jag har för lärdomar? Man ska inte krascha så mycket kanske. Det var det första jag lärde mig. Nej, men det var dyrt ofta. Ja, det är dyrt ofta. Ja. Nej, men en tuff serie med millimetermästerskap har jag sagt tidigare. Sen var det väldigt roligt att få tävla mot rutinerade killar. Och även lite nya och lite medel sådär. Ja. Så man lärde sig att man måste få till sin rutin i utmaningen kan man säga. Mm. Nu har du ju rutin, nu har du ju ett år bakom dig. Rutin, ja. Jag har kört racing i 4 år. Så. Ja. Lite dåligt på rutinen kanske, men ja, jag har i alla fall ett första STCC år. Så det ser jag fram emot att göra andra. Vad tycker du att vi som sitter här inne nu och behöver veta om Albin Wernerlöf? Vad har du för styrkor som förare till exempel? Lugn, metodisk. Det var mina bästa. Du verkar ganska lugn. Är du sådär lugn när du kör också? Nej, det är något. Jag brukar ha ganska mycket på stress på svag och så. Ja. Stirrig. Men jag är nog ganska lugn av mig. Men det är ju så, det är ju ett helt team som tävlar och ni har ju rätt mycket nytt i teamet. Lite nytt folk, mekaniker och ansvarig ingenjör och så vidare. Hur har det förändrat? Nej, men om man tar vår bakgrund så började vi ju för 4 år sedan. Och det var nästan ett experiment, vi skulle se om liksom, kan vi ta oss in och köra racing.
Så vi var och besökte PVR, det är en sponsor här som vi samarbetar med, Combitech, var utvecklingsingenjör på ett av våra företag. Blev lite intresserade, tog kontakt med STCC och därigenom började vi köra GTCC och Cleo Coupe. Så gjorde vi 3 år där, jag, farsan och brorsan, och bara liksom testade och experimenterade lite och se vad vi kunde ta oss. Tog femma första året, vilket var så här, whoops, ja, det var kul. Och andra året kom vi trea och tredje året skulle vi gå för guldet, men då blev vi för mycket så då kom vi etta. Ja. Så det är ju vår historik då. Och förra året när vi skulle göra debutsången i STCC så var det tillsammans med Lestrup Racing Team, som vi hade ett samarbete då, där vi delade på mekaniker och ingenjörer med ambitionen om att köra själva i år. Och det hade Lestrup Racing Team också som ambition att göra. Så vi gjorde liksom ett startår tillsammans där. Och i år då så har vi 2 nya mekaniker och en ny ingenjör. Så det blir lite nytt nu då att komma samman. För vi är också ett enbilsteam ju. Det enda Volkswagen-teamet som är själva. Mm. Så det blir ju väldigt, väldigt spännande att se vad man kan göra med. Jag vet att ni har ju pratat om det här med att vara fler. Att 2019 satsa på ytterligare en bil. Vad är skillnaden att köra enbils respektive flerbilsteam? Nej, men om man kör flerbilsteam så... Jag så är jag ganska junior då i min racingerfarenhet, måste jag fortfarande påstå, fast de flesta säger att du är inte junior längre. Men har man någon som är lite mer rutinerad och har kört och kanske tagit några, gjort några framgångar, det är klart, då kan man jämföra sig mot den. Har man 2 bilar så kan man jämföra bilsetupperna och komma framåt liksom, i setupen och inställningarna. Och även jämföra körstilen lite sådär och kanske kunna hitta lite bromspunkter och lite spårval och sånt där. Så på det, så sätt blir det lite svårare. Men kommer vi in på det, om ni skaffar en ny förare, då får ju du vara rutinerade då som får... Ja, men det är klart, det är ju jag som ska vara rutinerad. Ja, spolning. Precis. Ja, det är en spännande mix. Så vi ser, kommer se det i några av de andra teamen, men har just den setupen då. Precis, precis. Men du, då ska jag även fråga dig, vem tror du blir årets STCC-mästare? Jag är så ödmjuk och lugn och så har trott på mig själv. Nej, men jag vill ju så långt fram som möjligt. Kan jag komma topp 7 så skulle jag vara supernöjd liksom, på de 5 åren på racing. Men jag hoppas att det kommer någon ung förare som slår liksom, Johan och liksom, Fredrik på fingrarna. Så ja, jag vågar inte säga namnet, men jag hoppas att det kommer någon ung som liksom, utmanar ordentligt. Det var roligt. Titta på deras ansiktsuttryck och se hur det stämmer. Fick jag lite klen där. Ja, lite så. Ja. Ja, det blir spännande i alla fall att se. Ja. Och ja, får önska dig och teamet lycka till med satsningen av säsongen. Tack så mycket. Och jättekul att du är här. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja, det var Albin Wernerlöf och Berion. Då ska vi gå vidare till Micke Kågered Racing som har med sig 2 förare här, och det är Andreas Ahlberg och Oskar Kryger som är jättevälkomna att ställa sig här och svara lite frågor. Att det är längst bak här, för det tar lite tid för dem att komma fram. Men det är snabba killar, så nu ska de få mikrofonen här. Och du är först då, Andreas, så du får mikrofonen först här. Det här är ju din andra säsong i STCC då, blir det. Och du slutade 9, om jag inte kollade helt fel, förra året. Och då var ju du bästa Volkswagen-förare efter Didi Team då. Hur ser du på målsättningen inför årets säsong? Ja, som sagt, vi hade en hyfsad första säsong, måste jag säga. En debutsäsong där vi... Ja, det var en process för både mig och teamet att växa in i STCC-kostymen, och jag tycker över säsongen så utvecklats vi väldigt bra. Vi tyckte vi visade på finalen med att ta vår första pallplats både för mig och teamet. Så att det är klart, vi hoppas att vi kan ta vidare vi avslutade förra året och fortsätta utmana om pallplatser och mästerskapet på sikt också. Vad tycker du, tog ni liksom och den ordentliga kliv under säsongen så att du kände att nej, men nu gjorde vi stora förbättringar successivt, eller kör du på det? Ja, men det tycker jag. Rent fartmässigt tycker jag ändå att över varv och någon gång under helgerna så var vi starka, kunde vara starka i början också, men som sagt, jag tyckte vi växte in i det, och vi, sista 2-3 helgerna gjorde vi ändå solida helger från test genom kval och genom race, och fick röna det med pallplats på Mantorp, så det var kul.
Man måste vara skönt att gå in i en ny säsong med liksom en sån avslutning ändå. Ja, men det är klart att det är det. Vintern är alltid tuff och mycket jobb och sådär. Så att det är klart att det underlättar lite om man har sitt sista race som positivt minne för vintern. Och du kommer ju då från Krylbo, Avesta. Och vi har ju en annan känd namn som kommer därifrån. Tänker på Mattias Ekström. Har han varit en inspiratör för dig? Jo, men det är klart att han har varit det. Då när man började köra go-kart så drev faktiskt Mattias hyrkartbanan i Hedemora som är min hemmabana. Så det är klart att man har följt han mycket. Och hela regionen kring Avesta och Dalarna är ju präglad av motorer på ett eller annat sätt. Så att, det är klart att han framförallt har inspirerat mig. Mm. Ja, får vi se i din fortsatta karriär så kanske får du som inspirerar andra unga Krylbo och Avesta bor då till fortsatt satsning i motorsporten. Vi talade med Albin om det där med enbils kontra tvåbilsteam. Ni har ju gått från enbil till tvåbilsteam nu då. Vad tror du det kommer innebära? Men det är klart att jag hoppas att det kommer underlätta lite grann. Det var klart, särskilt under ett debutår, vi hade ingen erfarenhet av bilen och serien så i stort. Så det var lite tungjobbat ibland. Det tog ganska lång tid att komma fram till och få de svaren vi ville, särskilt i början. Så det är klart att nu när vi har två bilar så är väl tanken att vi ska kunna snabbare, komma snabbare till målet liksom och hitta bra setuper och synergier mellan oss. Så att, det ska bli inspirerande och kul. Och den andra bilen då kommer ju rattas av Oskar här, Oskar Kryger. Det blir ju också debut för dig nu i STC, så du har kört en del annat innan, sportvagnar och så vidare. Berätta lite om hur din karriär har lett fram hit. Ja, jag börjar ju som alla andra med go-kart då. Och sen har jag tagit mig vidare, började köra formelbilar på ganska låg nivå, körde en klass med Formel Basic 2011. Och sen gick jag vidare till Radical och körde två år i England, som en del internationell erfarenhet. Var jag iväg och körde ett race i USA. Sen så stannade ju solokarriären av. Sen har jag kört GT sen dess och delat bil med andra förare. Så det har varit lite frustrerande och då beror mycket andra faktorer som spelar in. Så nu får köra själv då, GTC, så ska bli grymt kul och visa vad man går för. Mm. Du står ju här på bilden då, vid bilen, har du hunnit kört den också? Ja, den här bilden är från första testet vi gjorde nu i förra veckan. Så det var ju på ett halvsnöigt och blött Mantorp park. Men man fick ju känna lite på bilen och testa så. Mm. Var det stor skillnad mot sånt du har kört tidigare, tyckte du, eller hur upplevde du det? Ja, det får man ju säga. Jag är van vid grepp från Radical ändå. Men sen GT-bilar är oftast rätt tunga och klumpiga, men den här är ju väldigt, väldigt smidig och kan dra grepp i en mer en riktig racerbil än GT-bilar jag kört innan. Du, en kul grej är att du jobbar ju också för motortidningen Teknikens Värld. Så det är du som kommer få stå för all STCC-rapportering under året, och lite partiskt så, eller hur blir det? Ja, vi får se. Jag var faktiskt och provkörde den här bilen också med Teknikens Värld som journalist nere i Spanien i förra året. Så lite försmaskigt är på helt torr bana också. Sen angående rapporteringen får man se hur mycket jag får stå för där i. Men lite mer uppmärksammat hoppas jag att det blir. Jag har ju faktiskt fått åka med dig på banan när du har testat lite snabba Volkswagen-bilar. Och, ja, jag kan ju intyga att du sparar inte på krutet direkt om man säger så. Så att, det kommer väl säkert gå undan i SPCC också. Ja, det hoppas jag. Det tror jag. Det är ju klart det är målet. Och ni ska ju få svara på samma fråga som jag ställt till de övriga. Vem tror ni kommer stå som mästare när säsongen är slut? Ja, klart man tror ju på sig själv. Det blir ju en väldigt tuff säsong. Det är första året nu som jag kör framgångsrikt överhuvudtaget. Så sätta mig själv som vinnare vore ju, det är drömmen såklart, men det blir svårt. Men största konkurrenten får jag säga att Johan blir. Mm. Andreas, vad tror du? Jag får instämma lite grann. Det är klart, med ett år i bilen och i mästerskapet så ska vi göra allt som står i vår makt för att göra så bra resultat som möjligt. Men vinner inte vi så vinner Johan Kristoffersson. Ja, okej. Okay. Det var några röster på Johan här då idag. Jag önskar er stort lycka till nu då med säsongen och tack så jättemycket för att ni har tagit er hit.
Och nu har då turen kommit till ett av de mest rutinerade teamen vi har här i Sverige. Massa säsonger i STCC bakom sig, men också tävlat på internationell nivå. Så välkommen till West Coast Racing som representeras av Dick Jönsson Wigroth, Fredrik Ekblom och Jessica Bäckman. Jag tänkte att Dick får börja då som teamchef. Man har den förmånen som teamchef. Man ska få något för pengarna. Ja, lite så kan vi säga. Tillbaka igen i STCC. Vad har fått dig att satsa på mästerskapet igen? Nej, det är väl egentligen många grejer som har fått oss att satsa på mästerskapet. Det ska jag villigt erkänna. Jag tycker det är kul att komma tillbaka. Jag hoppas att vi ska få ett blomstrande STCC igen, givetvis. Men sen är det nog Andreas och Jessica som är den största draghjälpen till att vi kom tillbaka faktiskt. Vi började prata innan julen och sånt där. Att de ville ta steget in i standardbilsracingen och ville gärna att vi skulle hjälpa dem med det. Och då blev jag lite sugen och har alltid haft lite känsla för att jobba med unga förare genom tiderna. Så att vi tyckte att det är okej, vi gör ett försök. Men samtidigt så visste vi ju att vi behövde lite hjälp på traven givetvis. Det är inte riktigt rättvist att sätta två unga, vad ska vi säga, rookies i ett starkt mästerskap utan en bra coach vid sidan om. Och då har vi ju föräldrarna här som vi tyckte var det perfekta valet för oss i alla fall. Ja, ni känner ju varandra väl sedan tidigare, tävlat tillsammans i andra konstellationer också. Ja, det har blivit, många tror att det har varit många fler år än vad det är, men vi har kört 4 år med 2 guld och 2 silver. Så. Ganska bra resultat. Ja, det blir fint med 50 nu. Ja, precis. Det här med att köra nu då på nationell nivå kontra internationell nivå, hur kommer skillnaden att se ut där då, som du ser det? Nej, men det är väl det som är lite det fina nu, liksom. Det vi gjorde internationellt förra året är egentligen samma sak som vi gör i Sverige nu. Det är ju samma reglement, samma bilar. Och för min del så tycker jag det är bra att vi också har samma utformning på mästerskapet med antal tävlingar, träningar och antal däck och grejer som man har internationellt. Så att nu kan vi ju köra både här och där och med samma grejer och utvecklas mer. För att ju mer vi kör desto bättre blir det ju. Mm. Och det är kanske dumt att ställa den här frågan, men vad har ni satt upp för målsättningar? Ja, det var en dum fråga. Ja. Vi ska ju vinna såklart, annars hade vi inte varit här. Men jag tänker förare, team, alltihopa, är det som är... Vi har ju en junior och vi har en senior och vi har ett team, så det är ju 3. 3 stycken på fight och sånt där. Ja, så då, det måste vara målet. Ja, Fredrik, du är van med att köra under press med höga målsättningar, vet jag ju sedan många år tillbaka. Så, hur många säsonger har du tävlat i STCC? Efter det är 10 bakom det. Och förra året så var du med i Volkswagen Dealer Team och körde tillsammans med en nykomling då, Fredrik Blomstedt. Och det blir ju lite så som rutinerad förare att man kanske får dela med sig lite av sina tips och tankar, idéer. Hur ser du på att ha den rollen? Det är bara kul. Det är jättekul om de kan, Jessica och Andreas kan lära sig och jag kan visa dem lite och förhoppningsvis kan de åka ifrån mig också. Och det där kan du inte mena. Ja, men det är väl inte okej liksom. Då har de en ljus karriär framför sig. Ja. Det är väl meningen att jag ska tillföra i det här. Och sen ska vi givetvis göra allt vi kan för att vinna mästerskapet. Det har Dick varit väldigt tydlig med. Så att, ja, vi ska kämpa och det blir tufft, hoppas jag, för Johan och gänget. Mm. Det blir spännande att se årets mästerskap verkligen. Men jag tänker på, ja, ni känner ju varandra sedan tidigare. Hur väl känner du syskonen Bäckman sedan tidigare då?
Inte mycket alls, faktiskt. Nej, jag träffar hela familjen, så att när vi var på test i Sandfort och Jessica träffade jag första gången idag. Så ja. Att, men det blir ju mer framöver, så att det ska bli kul. De har väldigt fina meriter i go-kart och så vidare, så att jag tror att de kommer att göra ett riktigt bra jobb. Precis, och då över till dig då, Jessica. Go-kart nämnde Fredrik här, men också rallycross tidigare och nu då första året på racingbanan här i STCC. Hur ser du på den här omställningen då, att börja tävla i svenska standardvismästerskapet eller skandinaviska? Eftersom att jag körde mycket go-kart så känns det här faktiskt mycket bättre än rallycrossen. Det var väldigt tufft med asfaltpartierna och gruspartierna, så jag fick som aldrig till gruspartierna. Men då förra året så körde jag ett race i Sverige, ett karting-SM, och så vann jag ett test i Thundercar. Och då fick jag testa på det, och då tyckte jag att det kändes som att racingen var med för mig i rallycrossen. Så då testade vi på STCC och det skulle bli kul. Men det här med STCC, har det funnits med i tankarna förut i din karriär, att det har varit någon sorts mål du har haft att någon gång kunna vara med och tävla i STCC? Jag trodde nog aldrig att jag skulle klara av att köra racing. Jag visste nog inte att det skulle vara så likt karting som jag trodde. Så nej, jag har faktiskt aldrig tänkt på STCC, helt ärligt. Så det kom upp ganska sent då egentligen? Ja. Ja. Du pluggar ju ekonomi då på Luleå Tekniska Högskola. Vad kommer att komma först nu då? Är det studierna eller STCC-karriären? STCC-karriären går väl... Eller skolan går alltid först, men ja, STCC är det jag satsar på såklart. Det där var ju liksom både och som du svarade. Ja, det här är en samhällsfråga, det är svår. Vi får kanske utvärdera efter säsongen är slut då, helt enkelt. Ja, studierna kan ju alltid vänta lite, men tävlingarna väntar ju sällan. Så. Ja, men du har ju en bror då, Andreas. Han har ju lite liknande bakgrund inom motorsporten som du. Har ni sporrat varandra i er utveckling då som förare under alla år, eller hur har det sett ut? I kartingen så har Andreas alltid kört en annan klass än mig, så vi ska slippa tävla mot varandra. Men sen så i rallycrossen så blev det att vi var tvungna att köra mot varandra. Men det funkar ändå ganska bra. Alla tror att vi ska så här, hålla på och fightas med varandra och så. Men vi försöker hjälpa varandra att komma framåt istället. Så jag tror det kommer fungera på samma sätt nu i STCC. Så det kommer inte vara någon som helst konkurrens inom familjen då? Man vill alltid slå den andra, men det är inte så att det bara handlar om att slå min bror. Jag vill ju slå allihopa liksom. Ja, och det finns ju några stycken att slå då i mästerskapet. Vad betyder det att ha en förare som Fredrik med i teamet? Det betyder såklart jättemycket. Om det bara hade varit jag och Andreas så hade det varit svårare att utvecklas som förare. Men nu när vi har en rutinerad förare som Fredrik så finns det alla möjligheter att utvecklas. Så det kommer att kännas jättebra. Nu är det här nytt med STCC för dig, men om du tittar långt framåt, sådär, 5-10 år framåt, har du några andra tankar också runt motorsporten, eller? Det är alltid en svår fråga, men man vill ju alltid bli kanske professionell förare som man får betalt för att köra bil. Det hade varit drömmen. Och då tänkte jag fråga er då, den här frågan som jag ställt till alla. Vem tror ni kommer stå som vinnare av årets STCC? Jag kan nästan gissa hur svaret blir, men jag ställer frågan i alla fall. Jag hoppas ju på West Coast, så vi tippar på Fredrik kanske. Ja, kanske. Fredrik, om du inte får säga det själv då? Alltså, jag tror vi har, eller jag vet att vi har goda chanser, men jag vet också att det är duktig Johan är, så att han är lite... Det blir en tuff nöt att knäcka för oss. Så ja. Han är definitivt en av favoriterna. Ja, du känner ju honom väl sedan tidigare, så men du känner ju både hans styrkor och svagheter då kanske. Ja, du sa förut att man lär ut, men jag tittar ju på Johans grafer en hel del förra året, så att jag har lärt mig en del av honom också. Dick, jag ska inte ställa den där frågan till dig, jag tänkte fråga, vad tror du att vi får för typ av mästerskap under året? Hur kommer det att se ut jämfört med förra året? Kommer vi att bli överraskade av någonting? Nej, men jag tror vi kommer att få ett jättebra år i år. Nu ska jag vara helt ärlig och säga, jag följde inte SCC till punkt och pricka förra året, men om man tittar på anmälningslistan och vi ser vilka förare det är, så tror jag vi kommer att få ett jättebra år. Sen, precis som Fredan sa, liksom, man får ju väldigt nöjd, tycker jag, som promotor till SCC när man kan få en världsmästare med sitt mästerskap. Och det är givetvis att det är Johan som kommer vara den jagade. Och det tror jag alla vi som är med i mästerskapet ska vara rätt nöjda över att vi har. För att det kommer tillföra så pass mycket till mästerskapet. Både för våra partners och för alla som är med i tävlingen. Så att,
Det är en cred åt dig, Johan, att du vill vara med i Sverige och köra. Han ska snart få svara för sig här. Jag tänkte bara avsluta med att önska er lycka till nu med säsongen och med förberedelserna. Det är några veckor kvar då, men snart är det dags. Så det blir jättekul att se er stå på startlinjen i år. Så lycka till och tack för att ni har kommit hit idag. Tack. Okej, ja, men då har turen kommit till förra årets mästarteam, nämligen Volkswagen Dealer Team, som i år har tillnamnet Bauhaus. Volkswagen Dealer Team Bauhaus heter teamet i år. Och då säger jag välkommen till Tommy Kristoffersson, Johan Kristoffersson, Hugo Nerman och till Niklas Oskarsson. Och Tommy, även du som teamchef kommer få börja här. Så. Ja, det är ett stort gäng här. Det får knappt plats. Alltså. Det är tur att vi tryckte in bilen lite där så att vi skulle få plats. Men nu är det ju bara drygt 3 veckor kvar till premiären på Knutstorp. Hur väl förberedda är ni? Nej, men jag tycker vi kommer mycket, mycket väl förberedda. Och förra året var väldigt kort om tid. Det kom sen på. Det var ett nytt mästerskap. Vi hade lite andra saker att vara på med Johans rallycross VM som var också nytt för oss då. Så att, det känns jätteinspirerande och jag är jättestolt. Det är också jubileum för oss. Det är 20 året i Volkswagen-koncernen. Och just mäster CS, det är ändå det som ligger i grund för hela vår verksamhet. Både KMS som sedan har haft olika team genom åren med biogas och nu heter vi Volkswagen Dealer Team Bauhaus. Men utan det ryggen så hade vi inte haft någon världsmästare heller i familjen. Så att det är väldigt tungt för oss och väldigt kul. Jag tycker STCC har varit som en röd tråd i hela vår verksamhet och har stor betydelse för oss. Och förra året slutade ni som teammästare. Var du nöjd med säsongen som helhet? Ja, det tycker jag absolut. Jag hade förmånen att jobba med 3 otroligt duktiga, ambitiösa chaufförer som verkligen visar god vilja, jättestor kompetens, samarbetsvilja, teamanda. Det var ett riktigt, riktigt kul år med ett fantastiskt bra märke i ryggen. Alla teamen tror ju självklart på sig själva. Det ska man ju också göra. Vad är det som gör att du tror att ditt team kommer att lyckas bäst i år? Ja, men jag tycker vi har mycket erfarenhet. Jag har en väldigt, väldigt stark bas hemmaplan med väldigt duktiga, dedikerade mekaniker som är ödmjuka inför uppgiften. Vi vet att det blir tufft motstånd då, men det är ju också att vi slipar våra knivar lite extra liksom, så att vi vet vad som väntar. Och sen har vi en väldigt tuff uppdragsgivare också som inte är så, han är inte så nöjd om inte vi vinner, så att vi har verkligen strama tyglar att jobba efter. Ja, men jag nämner inga namn, men han kommer att prata senare. Snart, ja. Ja. Och precis som förra året så består ju teamet av både rutin och nykomlingar. Och i år då, ja, Johan då naturligtvis. Och sen har vi då Hugo och Niklas. Och Niklas, det är ju helt nytt. Det blev ju klart bara här igår egentligen som alla bitarna föll på plats. Och hur skulle du vilja beskriva den här konstellationen nu då? Väldigt, väldigt starkt tycker jag. Jag tycker att det ligger också helt i linje med som Volkswagen vill att vi ska driva mästerskapet. Det ska vara, vi har en rutinerad chaufför som är som mentor och framförallt har vi 2 unga killar, 18 och 19 år. Och det är lite nästa steg i karriären för dem och vi är jättestolta med märket och med våra team att vi kan ge den här möjligheten. För vi vet hur jättesvårt det är att komma när man till svensk motorsport och i motorsport överhuvudtaget. Att vi då kan få bidra där och hjälpa dem på traven med våran rutin, det vi gjort tidigare. Ta de här unga grabbarna, motsvarar högt ställda förväntningar som de har på vårat jobb. Och sen ger dem verkligen chansen att tävla mot, vi ser det ju jättetufft motstånd. Vi får med oss West Coast nu igen som vi vet är starka, som har varit ärkefiender sen 98 i stort sett när vi började med detta. Så att det finns utmaningar och det känns väldigt skönt att få stå bakom det. Ja, Johan, du får svara för det här nu då. Du har ju mycket rutin och mycket ansvar på att vila på dina axlar. Men förra året blev ju en kanonsäsong då när du vann rallycross-VM. Och du lyckades ju jättebra i STC, så du kunde inte köra hela säsongen. Ändå så vann du lopp och du blev total 4. I år så blir det en full satsning på både rallycross och STCC. Kalendrarna passar ihop så det kommer funka. Hur kommer det här gå då? Kommer du kunna ha fullt fokus på båda mästerskapen? Ja, men det tror jag. Och jag kör ju båda serierna på grund av att jag vill köra båda serierna och att det blir mer körning. Och
sitta mer bakom ratten och precis som Dick sa, ju mer man kör ju bättre blir man. Så det har väl varit min filosofi ända sedan jag började med motorsporten och till och med innan den, när jag var med längdskidor, så ju mer man tränar ju snabbare blir man. Hur har du, alltså nu är det ju nästan dags, nästa helg får du börja tävla i Barcelona, premiär i rallycross-VM, och sen är det några veckor till så är det STCC. Hur har du förberett dig nu inför säsongerna här? Ja, käka chips och cola hela vintern. Det lär vara bra, har jag hört. Nej, men vi har väl förberett oss, dels i rallycrossen så har vi varit igång och testat lite redan, och sen testade vi faktiskt golfen för första gången också för någon vecka sedan, så vi har varit igång lite grann, och under vintern så är det väl inte jättemycket som man kan påverka som chaufför, förutom det lilla man kan göra med att förbereda sig rent liksom och kolla lite gamla ombords och så vidare. Men annars har jag väl kört Svenska rallyt också för att få just mer körtid och så vidare, så jag tycker att jag har haft en bra tid. Det funkar ju väldigt bra för dig förra året då, tillsammans med Fredrik Ekblom och Fredrik Ronstedt då, som ny i teamet. Och nu har du också två nykomlingar vid din sida. Jag tänkte på, en av dem har du ju hunnit träffa lite mer då, Hugo. Ni var ju då på Knutstorp och testade. Vad är dina intryck så här långt? Känns väl lite konstigt ändå. Alltså, i rallycrossen så har ju Peter Solberg som är mer som den rutinerade, och jag som är ynglingen. Men nu blir det jag som blir den som ska vara rutinerad. Och man bara ser på ålderstalen här så är de ju redan ganska många år yngre. Det är väl inte riktigt lika illa som att de är... Jag såg Fredrik var 5 år äldre än sina teamkompisar tillsammans tidigare också i fjol och även innan det. Så det är kul när de verkligen har ambitioner och verkligen vill framåt, och jag tror att de har alla förutsättningar att utvecklas. Det är egentligen bara de själva som sätter gränsen. Och Hugo då, du är ny i teamet och ny i STCC. Hur känns det så här långt då? Jag tycker det är oerhört kul att få chansen i STCC, och förvånansvärt bra bil, trots att den är framgångsrik, så är det extremt bra racingbil faktiskt. Jag trodde inte att den skulle vara så bra som en framgångsdriven tung bil, men det blev fruktansvärt kul att få bra intryck från bilen och från teamet och från Johan också. Och du är 18 år, du började köra go-kart för 10 år sedan. Hur har din motorsportkarriär sett ut? Jag började egentligen med go-kart ganska sent, eller sent och sent, som 10 år, men de flesta börjar när de är 7 kanske, de flesta ännu tidigare egentligen. Men sen så klättrade jag stegen i go-kart och avslutade som bästa svensk på VM. Då var det, för 3 år sedan blev det väl. Och sen så tog jag steget över till formelbil och körde Formel STCC Nordic. Och förra året blev totalmästare där och tog nytt poängrekord. Så det är väl egentligen kort min historia. Har du haft några här drömmar under din karriär då, vad du har velat, vad du har siktat på? Alla har ju egentligen drömmen om F1 när de är små, men sen så får man ju också ha realistiska drömmar, och då har vuxit mer mot VTCC och DTM, och nu är det definitivt den nya VTCL som är högsta drömmen och VM-guld då. Så att STCC kan ju vara ett väldigt bra steg på vägen, kan man säga. Ja, definitivt. I och med att det är samma typ av bilar, det är samma reglementer, så är det naturligt steg egentligen. Du gjorde ju bra ifrån dig då på testet på Knutstorp, och du berättade om känslan och sådär. Vad har du för förväntningar på säsongen? Jag har egentligen väldigt höga förväntningar utifrån både vad jag sett Johan presterat innan och teamet som helhet. Samtidigt förväntningar på mig att leverera hela tiden och egentligen någon hög lägstanivå. Så stora förväntningar, tycker jag ska bli väldigt kul. Och sen har du fått nu en ytterligare ny teamkamrat då, Niklas. Det här blev ju klart alldeles nyss, kan man säga. Kan du berätta lite, hur ledde det hela fram till att du nu är med i Dealer Team? Ja, nej, vi hade lite struligt under vintern. Vi hade själv många dörrar öppna och kollade på många alternativ. Den stora STCC-drömmen var ju självklart att hamna hos Volkswagen i team Ballas då, som vi kollade på förra året och som var toppteam. Så det var en STCC-dröm att hamna där, men vi kollade på många alternativ. Vi visste inte riktigt vilket håll vi skulle ta, men med bra hjälp från Tommy och från Volkswagen Dealer Team så har vi lyckats knyta upp den här säcken i sista sekunden, och det känns riktigt, riktigt kul. Du är 19 år, kommer från Stockholm här i Huddinge och tävlat också tidigare i STCC i Kia. Före det då, hur har det sett ut? Vad har du gjort innan? Ja, precis som många andra så började jag med go-kart. Jag började köra go-kart i pappas knä när jag var 3 år.
Började ofta, började tävla med go-kart när jag var 5-6 eller så. Så hela tiden har jag på med racing genom alla år. Jag har på med go-kart sedan jag var 13 eller så. Bytte sen till långlopp. För att få så mycket körtid i bil som möjligt, och det skiljer lite med go-kart. Så att mycket långlopp har jag kört. Bytte till 2015 till Clio Cup. 2014 blev Cup, bytte till och delade det Clio Cup och långlopp då, så jag körde dubblat där. Vart årets rookie 2014, vart en fjärdeplats i mästerskapet då. Till 2015 så gick vi för guld i Clio Cup. Förlorade mästerskapet med en poäng. Så var det SM silver på grund av en krasch som kan hända liksom med racing. Så att det var lite tufft, men vi visade att vi verkligen mer fightas, och att jag tyckte jag visade att jag någon kan räkna med. Till 2016 så bestämde vi i stora steg att köra STCC då. Vi gick in i STCC med nytt märke, ny bil, ett samarbete med Vistad som bygger den Kia-bilen till att utveckla. Planen gick inte riktigt som vi hade tänkt. Så att vi hade vi bröt många race och vi hade sett bra tid för det här för bilen. Men att nu stå här 2018 med Volkswagen till är riktigt kul. Och du kommer ju från, som många andra gör, en riktigt så här motorsportintresserad familj. Är det bara det som ni har pratat om vid middagsbordet på kvällarna hemma, eller? Ja, det har ju varit mycket snack om vem som är snabbast i familjen, men jag tycker vi har kommit fram till att det är jag. Nej. Lite protester här från några familjemedlemmar här, hörs. Ja, nej, men det har varit väldigt mycket motorsport i familjen. Det är så lite med pappa på en båt och åsida med racing och morsan har inte varit där, så att det är mycket racing här. Och där känner ju Tommy igen också, det här med hur familjen är involverad naturligtvis. Men du, det här är ju liksom du, en annan familj som du, nu får ju du bygga det här teamet. Hur kommer de närmaste veckorna att se ut, Tommy? Ja, den närmaste tiden, vi ska baka hem, sen åker vi direkt till Barcelona faktiskt. Sen har vi två testdagar planerat direkt, vi flyger direkt från Barcelona till Gelleråsen. Och det ska bli kul, där har vi tre bilar som vi ska testa i två dagar. Sen får vi gnugga lite på det, och sen har vi råvaran och får se på pressdag den 26 på Hustorp. Och sen är det skarpt läge som gäller. Men det känns fantastiskt bra, det är jättekul, att det är så många som kommer hit. Jag tycker det är en supertradition att vi kan vara här och fira igång det nya racingåret. Det har varit en tradition och känns väldigt, väldigt bra. Så stolt att få vara en liten del i det här Volkswagen-gänget. Ni har också en annan roll när det gäller det här med TCR-bilar på den svenska marknaden. Kan du berätta lite kort om det? Ja, vi ansvarar för reservdelsdokumentet. Vi har Barton med oss här som är ansvarig från vår sida då, med alla reservdelar. Och vi har en stor lastbil med oss med alla reservdelar och grejer. Så vi är ute. Vi är väldigt glada att det är så många bilar på startlinjen, och en och annan krasch, det tycker jag det finns delar, så det är ingen fara att köra, utan stå på bara, det finns reservdelar och hämta stort lager. Vi behöver ha lite omsättning på lagret. Ja, okej, något kort från er alla om vem som blir mästare innan, eller när säsongen är slut? Jag tror ju verkligen att någon mästare inom Volkswagen Dealer-team. Jag tror självklart väldigt starkt på Johan, men jag tror även på ett tionde guld från Volkswagen Dealer-team. Baserat på mina tidigare meriter och egentligen mål samt resultat, så tror jag på mig själv. Där jag varje år har satt upp tydliga mål och sen så varje gång överträffat dem. Så bästa sens på VM och sen så totalmästare förra året, så röstar jag på mig själv. Ja, jag hoppas väl... Du får inte säga det själv, Johan. Okay. Jag hoppas väl på att juniorerna kan göra riktigt bra och ta det som guldet. Och hoppas verkligen att vi kan liksom hjälpa dem att utvecklas framåt under säsongen. Och sen, annars så tror jag att mästerskapet i sig tror jag nog är ett av de absolut starkaste STCC-mästerskapen som har varit på många, många år. Och det är många duktiga chaufförer med, så jag hoppas och jag är rätt övertygad om reglementet på det sättet det ser ut med straffvikter och så vidare, att det kan bli ganska tufft. Så jag förväntar mig hårt motstånd från Fredrik och Robert. Haglöf är ju också med, så att det kan bli tufft, men till slut så vinner jag. Ja, det är ganska bra chans i alla fall att det blir en Volkswagen-förare i år. Ja, jag tror det blir 11-12 ja. Golfare eller någonting. Så absolut, det är bra möjlighet. Ja, det är bra. Ja, vi
Det är ju en viss begränsad yta här inne. Vi kan inte riktigt få plats med fem stycken stripade tävlingsbilar, men vi har i alla fall en bil med oss, och det är ju eran bil då. Så jag tänkte att ni skulle få täcka av den, så man får en liten känsla nu för hur det kommer se ut under året. Så varsågod att täcka av året. Vi hjälpas åt allihopa. Ja, en applåd tycker jag. Nyputsad och filtrar, filtrarna glänsande kommer aldrig vara mer under säsongen förmodligen. Tack ska ni ha och lycka till med säsongen. Tack. Och då ska vi se. Innan vi går in på lite summering så ska vi bara se kalendern. Så här ser det ut då. 4-5 maj är det premiär. Ring Knutstorp, sen blir det Anderstorp i juni. Klassiska loppet i Falkenberg där i början på semestern för många. 7-8 juli. Karlskoga finns med i augusti. Sen blir det körning över gränsen. Norge i Rudskogen i september för att avslutas med finalen på Mantorp 21-22 september. Så att det är den här säsongen vi har att se fram emot med de tävlingarna. Och som sagt, stort tack till alla team som har varit med här. Ni kommer få tillfälle här efteråt att prata med alla förarna när vi äter lunch och ta lite bilder, ställa frågor och så vidare. Jag tänkte vi skulle avrunda nu bara med att lämna över ordet till Sten som ju är chef för Volkswagen i Sverige här och höra lite vad du har att säga. Det är fem stycken team som kör Volkswagen-bilar här. Vad har du att säga om det? Det är fantastiskt roligt alltså Marcus. Att, om vi backar bandet så är det faktiskt exakt nu då 10 år sedan vi hade vår första upptaktsträff här. Då presenterade vi att vi ska köra biogasracing faktiskt. Fredrik var med i en E.ON, gjort med E.ON, och det är alltså 10 år sedan. Och sen dess har vi faktiskt årligen, varje år ungefär vid den tiden, haft en uppstartstakt där vi liksom presenterat ett nationellt motorsportprogram här i Sverige. Volkswagen i Sverige ihop med handlarna i Sverige, det tycker jag är ett jättestyrkebesked. Och det är ändå en fantastisk resa vi har gjort. Vi har genererat SM-segrar, Sveriges svenska mästare. Vi har byggt upp en världsmästare i rallycross. Och jag tror att det är också en spännande resa Volkswagen har gjort. Och Tommy säger alltid att det beror på att vi satsar på motorsport. Men backar vi 10 år så hade vi kanske, lite drygt 10 år så hade vi kanske 8% av den svenska marknaden. Idag har vi dubblat den marknadsandel upp till 15%. Och ja, som sagt, Tommy påstår att detta är bara motorsporteffekter. Mer eller mindre. Men ja, han har rätt tycker Fredrik, det är rätt. Nej, men så att det är en jättespännande resa. Och det ställer också spännande utmaningar. Man säger det här att race on Sunday istället för Monday. Och klart att det är jätteviktigt att motorsportaktiviteterna driver affären, driver varumärket, driver försäljningen. Men någonting också, man växer så starkt som Volkswagen gör. Så tror också alla män, framförallt alla unga killar och tjejer som kör Volkswagen i år då, har en annan viktig roll, nämligen att kunna attrahera fler unga killar och tjejer att fundera på att jobba i vår organisation. Om vi tittar på när man växer så mycket, säljer så mycket bilar, levererar så mycket bilar, då ökar också servicebehovet. Vi letar med ljus och lykta, våra återförsäljare runt om i Sverige letar verkligen med ljus och lykta efter duktiga nya mekaniker, unga mekaniker, killar och tjejer. Så kan vi attrahera och skapa ännu mer intresse runt att utbilda sig i riktning mot bilindustrin, mekaniker, kundmottagare etc. Så är det också jätteviktigt. Så att det finns många bra syften runt det här utan tvekan. Men summerar vi då 10 år senare att vi har nu ett STCC-startfält som ser spännande ut. Vi har drygt 20 bilar på gridden, varav då kanske 12 Volkswagen-bilar. Så tycker jag vi har också gjort en spännande resa. För 10 år sedan var man kanske förvånad över att Volkswagen skulle köra STCC, kommer ihåg att Fredrik fick mycket frågor om. Nu 10 år senare så är vi dominanter och kanske tar ett stort nationellt ansvar för motorsport, faktiskt. Vi har 12 bilar på STCC. Vi har 2 stora team i rallycross. Vi har Marklund Motorsport och vi har PSRX i rallycross-VM. Vi har till och med tingat en av de första Polo R5-erna i rally. Jag tror också KMS kommer jobba aktivt i den frågan. Så i alla tre discipliner, rally, banracing och rallycross, har vi stärkt positionerna. Och det tror jag sammantaget som bygger vår starka ställning i Sverige. Som jag tror att det är en spännande resa för framtiden. Så vi ser verkligen fram emot ett superspännande 2018. Och
Det är aldrig enkelt, det är en tuff utmaning tror jag, men vi hoppas att vi ska ge våra chaufförer en bra bil som kan hjälpa till att komma långt fram. Och som så 100 bilar sålda, vi har 12 bilar, alltså 12% faktiskt, av alla levererade TSL-bilar i världen finns på den svenska marknaden. Det tycker jag är så bra att säga så här, jag tror det är så här Tommy och Fredrik, att när Fredrik körde i Finland förra året så var det en bil som var direkt upppackad ur lådan. Från Volkswagen Motorsport. Ingenting, den bara rätt ut på banan och presterade toppbra. Och det är en bil som då kostar lite över 1 miljon. Så det är faktiskt att en racerbil idag i TSR-reglementet, en Golf GTI, är faktiskt tillgänglig för den som också vill ha lite kul att köra med. Så att är man sugen och känner sig, varför inte? Så det är Tommy mannen att prata med. Varför inte köpa en bil? Det är en solig vardag. Det är en skön dag i våren i Stockholm. Klipp en bil innan ni drar härifrån så tycker jag vi får en bra start på den här dagen också. Så en gång jättekul att så många kom hit och även våra återkällare. Och så ska vi se till att också utfordra er med en god lunch förhoppningsvis. Det ska vi absolut göra. Och det är väl dags för det nu, tänker jag. Som sagt, se det som en tillfälle att mingla runt lite, prata med varann. Hämta lite mat, jag tror det är serverat här, uppdukat bakom den här väggen. Får ni gärna ta ut det, stå här runt omkring och äta och prata med varandra och fråga gärna oss om det är något. Och naturligtvis går det ut lite mer skriftlig information, bilder, pressrelease. Flera av er som sitter här finns med på den mottagarlistan så den kommer ni få. Vi har inte något tryckt exemplar, vi kör helt digitalt idag. Så tack så jättemycket för att ni har kommit hit. Ska vi kanske samla alla chaufförerna och teamcheferna så får vi en packshot i början till dem som vill ha ett gruppfoto. Det kan vi börja med. Så vi börjar med alla chaufförerna fram här vid bilen, eller fram vid tavlan här. Ja. Så börjar vi. Så får vi alla som var med idag samlade på det trevligt. Tack. Tack så mycket.